Välkommen till Blomdal Medical. Så här gör du rent dina nytagna hål i öronen. Rengör öronen noggrant morgon och kväll, antingen med tvål och vatten, till exempel i samband med att du duschar, eller med Blomdal Piercing Aftercare rengöringsservetter som är skonsamma mot huden. Tvätta händerna noggrant med flytande tvål och rinnande rent vatten. Desinficera händerna med handdesinfektionsmedel. Låt sedan händerna lufttorka. Med Blomdal Piercing Aftercare rengöringsservetter kommer du sedan åt att rengöra ordentligt. Mellan håltagningsörhänget och örats framsida. Och mellan låset och örats baksida. Använd en ny servett per öra och rengöringstillfälle. Låt lufttorka.